Ska se om bollen kan komma in. Jajamensan. Och så är det straff. Det är straff till Lund. När vi bara har spelat 2 minuter här på Klostergården. Och inga konstigt alls. 1-0 till Lund när vi har spelat 3 minuter. Stampa på bollen. Testa få inlägg här då. Tonander är där, men Tonander tappar bollen. Har han den då? Har han den? Det är straff! Straff igen! Mål eller inte mål, här får vi se. Han stegar fram. Och det är mål! Det är kvitterat på Klostergårdens idrottsplats. Oskarshamn har gjort 1-1. Möller in med bollen på nytt. Går fram mot Geronimo. Och det är straff! Matchens tredje straff. Jesper Rindbo. Och det är hur säkert som helst. Till publikens jubel så tar alltså hemmalaget ledningen på nytt. Och så kommer bollen mot Vänsson. Ska Vänsson ta sin straffområde? Gör han. Kan han komma till något farligt då? Bollen ser ut att vara ute där, men bollen är vid liv. Och Möller testar i mål! Lund utökar ledningen till 3-1.